Hej, jag heter Anton Johansson och är vd på Åsom, OSOM. Och vi är alltså en marknadsplats för snygga saker som kläder, skor och inredningsdesign och sånt. Ni ser vår jättefina logga här kanske. Och det vi gör då, det är egentligen vi gör det enklare att köpa och sälja kläder och skor och sånt. Så det, man tar bara ett kort på någonting man vill sälja. Man lägger på filter. Vi har såklart filter precis som på Instagram. Och så kan man dela det med bara ett klick. Och sen så när man kan man gå in och följa sina favoritsäljare. Man kanske vill följa någon modebloggare, se vad de säljer. Och det är egentligen det vi gör. Så det är extremt enkelt. Köp och sälj snygga saker i mobilen. Och tack för mig så länge, så lycka till.